Hej och hjärtligt välkomna, Peter är så här. Jag befinner mig på Volvo Days och då är det, hörde ni hur lugnt och skönt det blev när vår dieselvariant av hjullastad stängdes av. Det här inslaget presenteras i samarbete med Laddbox-killarna. Helhetslösningar för laddning av elbilen och energilagring till villan, i bostadsrättsföreningen och på företaget. Alltid med transparenta priser, egna certifierade elektriker och kort installationstid. Du hittar din laddbox på laddboxkillarna.se. Det är ju så här det är konstant att jobba med en hjullastare som går på el, vilket jag då har varit och testat här igen. Man hör bara stenen när man lastar in, kan jag säga. Då hör man det även om man kör el. Och de som de har som är elektrifierade hjullastare, det är L120 och sen har vi L90. Numera så är de uppgraderade. Vi har så vi kan styra dem med bara vänsterhanden, bara fingrarna, väldigt smidigt. Och dessutom så har vi en spärr så vi kan stanna i uppförsbackar och den går inte bakåt utan det blir en automatisk stopp på dem. Det finns nya produkter här för i år på Volvo CE, Volvo Construction Equipment. Bland annat Dumpes som är elektrifierade, som nog är det första i världen tror jag. Batteriet på denna, det är 282 kilowattimmar LFP-batterier. Vi laddar den med 165 kilowatt DC. Helt vanlig CCS-kontakt. Så vi får in i båda här. Det går inte att AC-ladda dem. Tanken är att de är igång här ett par timmar. Och sen laddar man dem på lunchen. Man laddar dem på nattetid. Och så är det bara att fortsätta köra när de behövs. Första dumpesen på el A30. Det finns också A40. Det beror på hur mycket de kan lasta. A40, nu tar vi den andra. Den har, det är lite roligt, motoreffekt på 350 kW. Den laddar också med 350 kW. Enkelt att hålla reda på, va? Effekt. Sen när det kommer till batterier, då har den faktiskt 540 kWh batteri. Någonstans här. Och där. Tack. Och då är det, den använder 80% av det när vi är ute och kör. 4 timmar klarar vi att hålla igång. Vi, de som jobbar, har ett riktigt jobb. Ungefär en timme laddning då. Och de här 4 timmarna, det är alltså om man kör fullt lastat runt. Då kan man hålla igång så länge. Men så jobbar inte man oftast då. Man lastar ju av också. Så de säger att körtiden normalt är upp till 7 timmar. En lite rolig grej, det är ju väldigt sällan det är ett sånt scenario också. Men om du kör upp som ett område som du gräver ifrån där uppe och sen så kör du ner och lastar av. Om du kör alltid upp tomt och ner med last, då regenererar motorerna så mycket effekt in till batteriet så att du aldrig behöver ladda. Lite häftigt. Det här står då dieselvarianterna 100% förnyelsebar, dock ska sägas. Men det spelar ingen roll för den som alla vill köra den med kö till. Det är den elektriska Dumpen. Made in Småland, va? Nu står jag här med Fredrik Tjärnström som jobbar med affärsutveckling, försäljning av elektrifierade tunga maskiner. Jajamän. Jag var här för 2 år sedan. Provade lite hjullastare. Väldigt lätta, om man får säga så, grävmaskiner elektrifierade. Nu har vi fått se lite till, men vi har också fått se, är det världens första elektrifierade Dumpes? Det stämmer bra. Så nu tar vi nästa steg i den här resan och lanserar A30 och A40 Electric då, så batterielektriska midjestyrda dumprar. Så det är jättespännande för oss. Vi jobbar ju egentligen brett med batterielektriskt, kabelelektriskt, vi tittar på bränsleceller, vätgas i förbränningsmotor. Vi tror inte det finns någon silver bullet så att säga, utan vi måste utforska alla de här tekniska lösningarna. Men batterielektriskt är det vi bedömer som mest moget och det är det vi har tagit till marknaden först och det är där vi expanderar nu. Det känns som att ni börjar nerifrån. Ju lättare bokstavligt talat de här maskinerna är, ju mer elektrifierade varianter har vi. Är det så? Är det lättare att elektrifiera? Ja, alltså det är en liten paradox där, men det är som du säger, i principiellt går vi nerifrån och upp i storleksklasser så vi släpper fler och fler produktslag i större och större varianter. Men paradoxen i det här är att det är tekniskt
lättare att elektrifiera en liten maskin. Men det finns mer pengar att hämta desto större de blir. Desto större de blir så går de fler timmar per dygn och konsumerar mer energi per timme. Och ju mer du kör med en elektromaskin, ju mer pengar sparar du på energi. Och det är just där man sparar. För de är lite dyrare i inköp, tänker jag. De är dyrare i inköp, men du sparar energianvändningen. Och i viss mån i reparationer och underhåll. Även om det inte är lika stor effekt som bilindustrin. För vi har ju fortfarande ganska komplicerade transmissioner, axlar, hydrauliksystem och så vidare. Men det finns lite att hämta på underhållssidan också. Men framförallt energibesparing. En gång i tiden så tog fram den första dumpelsen någonsin, va? Ja. Och nu tog ni fram den första elektriska. Hur kommer det sig att de här kom först nu jämfört med... Ärligt talat för några år sedan så kändes det knappt möjligt att bygga så här stora batterielektriska fordon. Men batteriutveckling, laddteknik, kostnadsutveckling går så fort nu. Så att här är vi uppe på 40 tons maskiner med 39 tons nyttolast som kör batterielektriskt utsläppsfritt. Så det är vi väldigt stolta över och det är väldigt roligt att utvecklingen går så fort. Och egentligen är det väl så varför den kommer nu. Ja, lite som du säger, vi går nerifrån och upp. Men det är också så att det här är baserat, elektrifieringssystemet är baserat på den senaste teknologin inom gruppen då. Så att parallellt med det här lanserar vi long range lastbilar som kan gå upp till 70 mil transporter. Och det är samma elsystem kan man säga, samma 600 volt system som vi använder i dumprarna. Just det, som Volvo Trucks då har sina... Ja, precis. Så det finns ju liksom, det är ju... En av fördelarna vi har att vi har Volvo-gruppen som, där vi kan dela teknologiutveckling gemensamt. Jag som håller på mest med elbilar känner jag av en viss, som gått in en viss tröghet när det kommer till elektrifieringen. Kollegorna på Volvo Trucks gör det absolut. Det är ju en diskussion. Hur känner ni där med elektrifieringen? Är det välkomna marknaden, det välkomna samhället eller är det ni som får kämpa för att det ska hända? Det är väldiga skillnader marknad för marknad. Om vi börjar med regionala skillnader så ser vi helt klart att Europa leder den här utvecklingen. Men sen när man tittar i Europa så är det också väldigt stora skillnader. Det finns vissa marknader där det står still, vissa där det går okej och andra som verkligen går i bräschen så att säga. Och det har ju varit Norge och Holland som verkligen har tagit ledartröjan. Det som är roligt är att i år så ser vi att det här händer verkligen i Sverige också. Så nu har det tagit bra fart i Sverige. Och vi hoppas ju, vi ser väl tecken på att Tyskland, England, alltså stora viktiga marknader för oss håller på att vakna till också. Så att i det stora globalt sett så är vi frustrerade, vi på Volvo, att det går så långsamt. Men om man liksom zoomar in i Europa och särskilt vissa marknader i Europa och där vi har produkter erbjudna, där ser vi att kunderna tar det här till sig. Och det tror vi beror på, alltså det är väl många faktorer som samverkar. Men vi har också kommit till ett läge, eller vad man ska säga, där vi ser att det i väldigt många fall går att spara pengar också på att köra utsläppsfritt. Och då blir det ju verkligen intressant, för då tar du bort CO2-utsläppen, du får en bättre arbetsmiljö för det är mindre ljud och vibrationer, du förbättrar närmiljön för att du inte har partikelutsläpp och kväveoxidutsläpp. Och ljudet är ju också en miljöfråga. Och ljudet är en jättestor faktor tillsammans med att du blir mer effektiv och får lägre operationella kostnader. Så att, det kan ju inte bli bättre. Nej, faktiskt är det så att vi, och det där har vår frustration kanske, för vi ser ju att visst, det rör sig framåt, men vi ser ju också att vi skulle kunna göra så mycket mer till en kostnadseffektiv lösning. Vi kan inte göra allt, men vi kan göra mycket, mycket mer än vad industrin gör idag, så att säga, eller branschen gör idag. Så att vi vill ju verkligen liksom skynda på den här utvecklingen. Många år sedan så såg jag ECR25, en liten grävis med 20 kWh batteri på Ecore Expo. Vila i fred denna mässa. Grävmaskinen överlevde dock, det var den första de lanserade. Nu finns det en uppföljare som har dubbelt så stor batteri. Men också mycket tystare, mycket härligare. Dessa maskiner laddar inte med samma system som de stora. Alltså den vanliga CCS-kontakten. Inte heller vanlig AC-kontakt så som vi har hemma på elbilarna. Utan de har ett 48 volts system och en specifik handske till det. Vi kan också se hur den då laddar ifrån den här stationen. Volvo CE, de har faktiskt släppt den här så att alla kan använda den standarden. Men
Marknaden är inte riktigt där ännu, va? Men det kanske kommer även hos konkurrenter. Det man vill visa här, det är ju att vi bygger inte laddstationer med dieselmaskiner. Utan vi har vår grävmaskin, vi har vår plattläggare. Nej, det var inte rätt ord. Ifrån Husqvarna i detta fallet. Platta till marken. Va? Och sen har vi en styck laddplats för elbilar. Lustigt att det skulle vara en Volvo, va? Det kan poängteras då att Volvo Cars och Volvo CE är inte samma bolag. Volvo Cars är det själva, medan Volvo CE är ju en del då av AB Volvo. Men det finns större maskiner att jobba med här och de ska ju laddas ute på plats. Om vi tar exempelvis nya EC230 som hanterar lite större volym än de där minstningarna där borta. Vi har samma system som dumpersarna som vi tittade på. Större batterier, det är laddning 250 kW och vi har batteri på 450 kWh. Vi kan hålla igång en hel arbetsdag med denna EC230. Men sen så är det ju dags att ladda upp den och då kan vi göra på lite olika sätt. Bland annat då om vi inte har tillgång till effekt så att vi kan bara köra ut en DC-laddare som vi kopplar in direkt på nätet. Ja, men då har vi de här BESSarna då, det vill säga Battery Energy Storage, som i sin tur har möjlighet att ladda upp enheterna medan vi andra ligger och sover. Då. Så i detta fallet så har vi 540 kWh. Vi har en uteffekt på 240 kW. Och så är det då bara att plocka effekten ut härifrån. Om jag kan ta loss den. Kan jag inte. Vi har också det 48 volts systemet på vår stora BESS. Vi har också en mycket mindre variant av hjulastarna som vi var och kollade på i början här. L25. Den är ju till då för mer urbana ställen. På tal om det urbana. Den här lilla minstingen ECR 18. Den skulle vi kunna ha hemma i vår egen bakgård. Du står här med Gustav Boberg som har jobbat med elektrifiering på Volvo Construction Equipment sedan ungefär Skåne var danskt. Precis, så det är något jag verkligen brinner för. Jag har hållit på med det de senaste 7 åren då och försöker jobba med verkliga use case ut i verkligheten i riktiga projekt då, för att driva på omställningen. För här har vi ju, nu är vi i Stockholm, nu är vi i Eskilstuna ska sägas, men här bakom oss hade vi Stockholm. Där vi har en elektrisk, det är en ganska stor historia, va? ECR 25. Den får energi rakt ifrån stadsnätet, eller? Precis, så det här var ett projekt som utfördes då av Ellevio som beställare och här, Sverige är enkelt då. Komma åt byggström, koppla in sig på griden. Sverige är enkelt, det är härligt. Ja, Sverige är alltid enkelt. Nej, men här byggde vi upp som en liten laddlösning inom arbetsplatsen då. Kopplade upp oss på det gråa skåpet då, som sagt, som finns överallt. Ja. Och det funkade väldigt bra. Vi hade lastbil med grävmaskin och elektriska verktyg också i det här projektet. Men det var bygga el med el då, laddstolpar. Det är 2 år sedan det här. De är väldigt framåt när det gäller omställningen själva då, Ellevio, och driver på det här då också. Men syftet med det här use-caset eller projektet, det var också att se, fungerar det? Och det fick vi ett bevis på här då. Och efter det så har de fortsatt drivit på då omställningen när de beställer den här typen av projekt. I London så är det inte alls lika enkelt då med byggström. 3-fas, 32 ampere eller 63 ampere. Hur gör man då? Det var också ett use case som vi var involverade i januari förra året 2025. Vi lärde känna då en startup-firma vid namn Chargeferry som är rosa bussen där uppe som vi ser. Det Chargeferry har som lösning, det är att de åker runt och erbjuder då laddning on demand, det vill säga där fordonet befinner sig. Och deras initiala business var till elektriska hyrbilar i London. Det var så vi kom i kontakt med dem. Och här har vi jobbat med en kund vid namn FM Conway som hade testat elektriska arbetsmaskiner men var inte nöjda på grund av laddlösningen. De såg inte att det fungerade. Så i det här fallet så maskinerna finns.
det är inte det som är problemet. Men det här var det liksom, nyckeln var en optimal laddlösning. Så det Charge Ferry, den rosa bussen där, har inom sig, det är ett batterilager. Och Charge Ferry-teamet åker runt på olika arbetsplatser då. Nu har vi ett flertal sådana här elektriska arbetsmaskiner nu som rullar runt i centrala London. De laddas vid behov baserat på telematikdata. Så de vet när behovet kommer? Svar ja. Så det är inte så att operatören behöver ringa eller kontakta, utan när energinivån går ner i maskinerna så ser de geografiskt vart de befinner sig. Och då åker Charge Ferry, de kommer till arbetsplatsen då och laddar. Här var en EC18 med hur stort batteri? 20 kilowattimmars. Och hur länge kan den hålla på då innan våra rosa vänner behöver komma? Ungefär 4 till 5 timmars drifttid beroende på vilken applikation. I det här som ni ser på bilden så är det typisk urban miljö. De använder hammare, skopa, olika typer av redskap då. Men säg 4 timmar aktiv körtid. Sen kommer Charge Ferry och laddar upp den här då. Hur lång tid tar det för dem? Hur länge behöver de stå? Så det är DC snabbladdning, så trycker han in och det tar ungefär 1 timme att ladda upp den här. Smidigt. Ja. Så det här är ett koncept som jag personligen tror vi kommer att se mer av framöver i olika städer och marknader. Laddning är A och O. Och det finns inga begränsningar egentligen. Nu har vi, det här är för små maskinerna då, men det skulle lika gärna kunna vara en lastbil som har ett batterilager på sig. Och det är framförallt till temporära arbetsplatser. Det är inte bara att lasta, gräva, köra iväg grus längre, utan allting är uppkopplat. Och på hela den här stora kartan här så ser vi dels vilka som är igång och vilka som inte är igång. De har hur mycket tjänster som helst, men vi har att den kan väga hur mycket vi tar upp och skapa då redan till, ska vi se om vi gör rätt här så. Och så skapar de en så kallad onboard ticket som redan när den då levererar sin, vad nu de har plockat upp från grushögen, så finns allting registrerat, en ticket, så att systemet håller koll på hur mycket man har tagit upp vid varje givet tillfälle och hur mycket den kom in med då, istället för att man behöver väga allting totalt sen. Men i verkligheten är de ju betydligt större, och här har vi då EC230 som är en helt elektrifierad grävmaskin. Numera så springer man inte runt och sätter ut små markörer vad de ska gräva, utan allting kan vara uppkopplat, och de scannar då av en yta var det ska grävas, och sen så bygger man upp det i en verktyg, och sen så kan man då se hur det ska grävas och hur det går också. Och här ser vi bland annat då hur högt den ligger jämfört med marken från sidan framme och i relation då till hur den bygger. Och då ser vi att Oskar kommer in här och ska lasta på. Ja, det har ju hänt lite sedan Volvo visade upp den första midjestyrda dampen för 60 år sedan till den första elektriska. Nu märker jag lite trött här nu. Gått runt här hela dagen och sett allt detta. Och det är kul. De elektriska varianterna, produkterna, sortimentet ökar. Blir större och större och större. Och till slut så kommer vi ju se elektrifierade tunga maskiner i, tror alla storlekar. Lite mer för varje år. Och med det så är vi klara här från Volvo Construction Equipment i Eskilstuna, där de för övrigt bygger en helt ny fabrik här nu för att tillverka vissa typer av grävmaskiner som bara tillverkas i Sydkorea innan. Man pratar om en värld som man behöver ha fabriker i alla världsdelar, för det händer ju rätt mycket runt om här nu i världen. Tyvärr, man kan inte bara räkna med att en fabrik funkar för att skicka till en annan världsdel, tariffer och sånt. Så det byggs här i Eskilstuna. Och vi lär få återkomma om 2 år igen. Nästa gång det är Volvo-dagar här. De kör det varannat år. Så om vi inte syns innan det i någon annan video så syns vi då. Så ge en tumme upp. Prenumerera om du inte redan gör det. Så hörs vi och syns vi. Hej!